Hittills har över 1,3 miljoner kvinnor och barn flytt från Ukraina och FN befarar att ytterligare 200 000 kommer att lämna landet innan helgen är slut. Många av dem flyr till Polen där vår reporter Maria J. Holmgren är på plats. God morgon Maria. Du har ju rest med den här dansk-svenska ambulanskonvojen som varit på väg till Ukraina från i fredags. Nu har den kommit fram. Vilken skillnad kommer det att göra? Ja, förhoppningsvis stor skillnad med de här 11 bilarna, eller 10 då. En bil gick faktiskt sönder precis innan gränsen här, men 10 bilar i alla fall kunnat rulla över i Ukraina. De hoppas ju att det här ska göra skillnad såklart och rädda liv. Nu ska vi bara flytta oss lite grann så att inte vi blir överkörda av en bil här. Det är lite kaotiskt fortfarande vid gränsen kan man ju säga. Det är fullt med folk och kommer in nya flyktingar hela tiden. Men ambulansen har i alla fall tagit sig in och jag pratade med dem som arrangerade eller organiserade det här. Och de har tagit sig fram till Lviv igår kväll innan utgångsförbud. Och så ska de fortsätta då rulla in mot Kievområdet idag. Vi ska prata mer om flyktingssituationen alldeles strax och vi ser att det pågår mycket aktivitet bakom dig. Men först den här ambulanskonvojen, man befarade ju att ryssarna skulle attackera dem redan på vägen. Hur säkert var det och vad vet vi om deras framtid? Ja, vi vet att de tog sig fram till Lviv igår kväll innan utgångsförbudet och så ska de vidare idag. Och sen så får vi verkligen hoppas då att den här når fram och att det inte händer någonting på vägen. Men det är ju en extremt orolig situation som de ber sig in i. Jag träffar en familj som är från det området för en liten stund sedan bara. Och det är ju enormt jobbigt för dem. Det är svårt att prata om. De har lämnat liksom familj och pappa och bombräder och grannars hus som sprängs och så vidare. Så det är klart att det är en enorm farlig situation som de ska in i. Men vi får hoppas att de når fram. Mm. Och nu är du alltså i Polen som är det land som hittills tagit emot flest flyktingar. Vad har du hunnit se på plats? Ja, det är kaotiskt här. Det är det. Det är enormt mycket ideella som är här och hjälper till. Och det är väldigt många människor som kommer med mat, som kommer med blöjor, med barnmat, med allt möjligt som man kan tänkas behöva här. Och det är en enorm vilja att hjälpa till, men det är också en irritation över att myndigheterna inte gör så mycket. De är ganska osynliga här, förutom poliser. Det är väldigt mycket poliser som hjälper till att styra upp trafiken och dirigera folk så att de ska gå rätt och så vidare. Och även faktiskt kontrollera alla som kommer hit. För det är många som kommer hit för att hjälpa till och ta med kanske en familj som inte har någonstans att bo och låta dem bo hemma hos sig eller köra dem vidare till något hotell eller sådär. Och de kontrollerar alla dem jättenoga för de har fått indikationer på att det kommer faktiskt folk hit och missbrukar det här och tar med sig familjer eller unga kvinnor då till kriminell verksamhet istället. Så att det tar mycket poliskraft då för att kontrollera att alla är schyssta som hämtar upp de här familjerna. Ja, och de här ukrainarna lämnar ju kriget. Mycket känslor med det. Vad säger de till dig? Ja, det är en enorm sorgsenhet och rädsla samtidigt som de är glada att de är här och att de slipper höra bombljuden och räderna och vara rädda. Men det är en enorm sorg. Och till exempel när familjen pratar med deras pappa får inte följa med över. Så att det är otroligt mycket tårar för de som har kommit över på den här sidan. Även om de är lättare. De har ju lämnat kvar familj och hus och vänner och allting på andra sidan. Så att ja... Det går inte att sätta ord på det. Det är mycket känslor. Stort tack Maria för din rapport från Polen.